bara... Det får jag ingen kuk. Sasha, sluta. Du vet att jag skulle säga när vi... Men det finns ju inte direkt någon bra präst. Oj, vad lång jag är jämfört med dig. Oh. Sexy. Manligt och så då. En riktig kar. En riktig kar. Du ska vara lite nervös här och sparka i marken. Det är så att det är någonting jag har velat fråga dig i sista 200 år. Vill du bli min spökfru? Nej. Ja! Ja! She said yes! Woo! Woo! Då tycker jag att ska vara lycklig också. Ja, lite så. Så. Då tycker jag att vi beger oss till kyrkan direkt. Men vänta! Varför vänta? Tanta mamma är inte klar. Jag har väntat i hela mitt liv på dig. Oh. Vad fint. Vad romantiskt. Det kan jag. Du bådar inte gott att varken prästen, morsan eller gästen. Men jag är ju på väg. Jag är på väg också. Okej. Okay. Prästen, vi lämnar över till dig. Okej. Okay. Vänta lite. Eller vänta, först ska ni gå in va innan prästen pratar. Ja. Ja. Olivia, tager du? Hör du mig? Jag hör inte, jag har inte hörapparaten med mig. Okej, men då kan ni börja gå och slänga in musik. Ska vi gå ett steg i taget? Typ. Nej, men det ser ju jättekonstigt ut. Nej, men hallå, vänta lite. Man ser lite konstigt. Ska vi inte ha gästen på andra sidan också? För nu ser det ut som vi bara stöttar ena familjen. Men hallå, måste jag brudtärn eller så också? Ja, men, vem är best man? Turkmamma är ju min brudtärna. Ja. Är din brudtärna? Brudtärna! Ja, men det var Nemos jag har best man. Ja, men då har man ju inga gäster. Nej, precis. Vi måste ha gäster. Det är vi har spökgäster. Ja, kan du inte klippa in lite spöken sen? Jag kan komma hit i en annan outfit så kan du fejda in mig. Lite snyggt. Nej, men jag klipper in något skit. Jag löser det. Jag kommer med en massa bajsklumpar som... Måste jag ha musik? I fix. Please rise for the bride. Ska vi börja någon jävla gång eller? Ja, men ska vi gå då, Jenny, på tre? Ja. Du får ta tälten, jag är ju lite rädd. Jaha. Ett, två, tre. Men det går ju inte! Men jag gick ju, men vi skulle ju gå ett steg i taget, du tar ju två! Men annars är det... Och det är ju inte det här menar du? Det ser jättefint ut. Och där säger de bara för att de inte har sett mig. Ja men, jag är ju nervös! Tänk att ramla här framför alla gäster. Gör en Taylor Swift. För alla gäster också. Ja, så jävla många. Då, puss iväg med dig nu. Oj, jävla spyr. Nej, men vad? Eager. Okay, det är så vackert. Det är så fint. Oh. Vi har samlats här idag för att vittna denna fina kärlek mellan Nemo och Olivia. Äktenskapets mening är att ta emot och ge vidare en kärlek som är av Gud. Att ingå i äktenskap är att säga ja till varandra. Till kärlek som gåva och uppgift. Och tillsammans bidra till ett samhälle att leva som make och hustru. Att leva ett ömsidig respekt i ljus och mörka dagar. Det är att visa varandra trohet och omsorg genom gemensamt ansvar för hem, barn och möta framtiden i kraft av Guds nåd. Vackert. Jag vill bara inflika att vi tror på Satan och inte Gud. Okej. Lite så. Då byter vi ut mot Satan. Jag vill bara inflika att Satan är ett kristet påfund. Ja. Okej. Inför Satan, denna försäkring och dess vittnes närvaro frågar jag dig, Nemo. Vill du ta Olivia till din hustru och älska henne i nöd och lust till evigheten skiljer er åt? Ja. Inför Satan och denna församling och dess vittnes närvaro frågar dig, Olivia. Vill du ta Nemo till din make och älska honom i nöd och lust? Ja.
Okej, nu ger jag er ringarna så ni får sätta på er varandra. Åh, vilka fina ringar. Prata på tre, eller? Nej, men du kan få. Låt dessa ringar ta de bara tecknet och deras luften om omsidig kärlek och trohet genom Satan, vår herre. Amen. Jag förklarar er nu, man och hustru, kanske gissa brudparet, brudgummen, alltså, brud, vad säger man? Kom då. Båda två står och sparkar i marken också. Ja. Yay! Och nu ska vi gå ut också, va? Jag tror man gör det. Okej. Nu får ni kasta ris på oss eller något. Ostbollar kanske. Ja. Är du redo? Jajamän. Okej, 1, 2, 3. Nu kan man gå lite fort kanske, eller? Ja, nu kan man väl gå normalt. Ja. Oj, släpar du? Släpar jag? Ja, gå bara. Okej. Så, nu. Happy day of my life. Just det, vi skulle prata ett spöke. Ja. Efter fest, tjalalala. Oj, nu var det. Det var lite mycket spökvin där. Yay. Tack alla gäster, tack prästen, tack Satan.